night and watch hentai all the time with senpai. My soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this. Grejen den, hur ska vi göra den här biten? Nu är Pavel trött på den här fucking skiten också. Nej, Rocco, nej. För att jag sa att jag ville hjälpa till. Du sitter och säger till oss hela tiden. Du har din vision, du vill göra detta. Ursäkta, får man inte växla några ord? Jo men Rocco, för fuck sake, om vi ska hjälpa till att bygga ett fucking skit och vi har inget att göra. Och du bara, fuck that shit, bygg din jävla örtland, gör det. Bygg ditt gulliga lilla fucking örtland. Fucking pajas. Mannen, det finns en cirkus längre bort du ska jobba. Fader, släpp på! Ja, käften, kurva. Han är väldigt bra på att delegera. Jag har mjukat upp huden, jag spänner huden, jag drar knivjävlen. Satan! Käft. Sven. Jag är som van att vara ordentlig och ordning. Käften! Satan. Alltså den skär inte, den hugger. Det här, vem fan är det som har kommit på den här satans idé? Nej, du visar så fan heller. Sitt. Har inte en rak huvud här snart så skiter jag detta. Det här är ska du gå runt så här? Nej, jag tänker ta en tröja över huvudet tills jag sitter på tåget hem. Jag var ju riktigt heligt förbannad. För den här rakkniven gick inte att få vast. Raka sig, det innebär att man ska skära. Så vi har inga höns, inga ägg, ingenting. Och det är egentligen det enda jag vill äta på morgonen. Så, vad tycker vi alla? Tjejer, ni trodde absolut inte att de skulle ta några djur från oss? Nej, jag kan inte mer än att be om ursäkt. Från det botten bakom mig har. Men jag har förstått att ni har det. Ja, är det ingenting vi kan göra nu? Det är gjort, det är ju så. Men, jag känner så här, nu har det försvunnit protein. Jag känner så här, jag avstår från köttet helt och hållet. Det kött som finns, dela på det som finns. För att jag har försvunnit en proteinkälla. En proteinkälla har försvunnit. För att jag har ätit godis. Jag kan säga så här, jag röstar för att de inte ska äta kött så länge det här köttet som finns där inne. Och det röstar jag att de inte får göra. Vi kan inte göra någonting åt det. Det är gjort och gjort. Så det spelar ingen roll. Straffen ger oss inte fönstren tillbaka, så jag tycker det är lite meningslöst på det sättet. Men visst, det är bra om vi får kött, det är bra. Okej då. Så det blir inga konsekvenser, det är det jag menar. Jag kan svära. Nej, jag förstår vad ni menar. Nästa gång det kommer någonting så kommer jag först få på det. Jag skiter om ni kommer gå och hugga er hungriga. Det kan jag säga det. Det här är så jävla mesigt av allt och alla. Men du missar ju poängen för helvete! Vad fan snackar du? Du missar poängen! Vilken jävla poäng? Att du sitter där och tycker synd om dig själv, eller? Du har stått på dig istället! Du går runt och gnäller på allting! Har jag tyckt synd om dig? Har jag tyckt synd om dig själv? Nej, har jag fan inte ju! Jag har inte tjatat om några jävla ägg! Det är du som har tjatat om dina jävla... En riktig jävla meser! Lägg av nu för fan! En riktig jävla meser! Lägg av, backa ner nu för helvete! Backa ner, säger jag. Vem fan ska du visa det för? För dig. Vad fan en jävla stak, för du går och gnäller så jävla mycket varenda jävla dag. Vet du om det, va? Jag tror jag fick blodsockerfall eller någonting. Stackaren, han svettades. Jag mådde jättedåligt. Rosmarie mår inte heller så bra. Jag tror min tumme är trasig. Eller den är trasig. Yxa. Va? Yxa. Yxa din tumme? Ja. Oh, jävlar, du fick av en bit alltså. Ja. Jag får inte stopp på blödningen. Det är skinnet, det är ju borta för fan. Ja, men jag tar den här. Sluta fjolla, va fan. Det där är ju... Jag måste hämta någonting. Nej, men jag har ju här om du bara hjälper till. Jag har liksom bara så. Så. Och så ska du snurra runt det där. Så det blir stopp. Ja. Ylva gick ut barfota och trampade på någon träflisa eller någonting som hade fastnat in i tån, djupt in i tån. Man ska inte gå barfot på trägolv. Så. Ja, kör yes, på. Yes, jag fick ut det. Kan jag få någon att må bra, då kan jag säga det. Och utan att liksom skämmas för det. Utan att ha en baktanke för det heller för den delen. Nu kör jag dubbelt här. Vad gör du? Hur klämmer du? Du gör ju ont. Alltså, du trycker in naglarna i... Nej, det gör jag inte. Jo, det gör du. Du klämmer inte det där. Det är ju en nyhet för oss allihop att liksom, vara så nära en sånt jävla klumpdjur. Liksom. De har tydligen lite hjärna. Men de ser ju helt... Jag tror nog att Ben och Samir kanske är lite mer rädda för kossorna än vad de kanske bör vara. Fan, vad är det för knall jag hittar? Ta det lugnt. Jag vet inte riktigt vad
framförallt kanske Ben hade för taktik med att mjölka kossan. Kul att titta på. Det är sjukt svårt, det ser lätt ut. Jag trodde verkligen att det skulle vara så här. Det var den här man kunde köra double sprut på. Man håller i spenan så här, tar tag med två fingrar och så drar man ner. Här. Vad ska jag göra med det här? Ja, jag fixar. Det här är mina favoritdjur på farmen så länge. Oj då, det är lite kaxig idag eller? Vadå? Det är lite kaxig och får gå in med grejer. Har du varit med dig? Nej, vi hoppas jag panik där. Får du med dig? Vet du med meningen? Nej, då så. Du började tjafsa med mig, det är enda jag säger. Vadå tjafsa? Du är ju så jävla grinig hela tiden. Ja, var inte tjafsa inte med Daniela. Varför grinar du för? Vadå tjafsa inte med Daniela? Ska du hitta på minna? Ska du ta minna för eller lätt ner det? Vi kan göra så här, gå och meditera två timmar och hitta på en egen. Men vad är det med dig, mannen? Vad är det med mig? Det är inte en dålig fucking attityd mot Daniela, det är mitt problem. Men hon är ju uppkäftig själv. Mannen, det är ju tjej. Du börjar ju redan, du börjar ju vid frukosten. Vadå vid frukosten? Bara för att det är en tjej ska man väl uppföra sig? Va, hon uppför sig, det gör hon. Det gör hon ju inte. Mannen, du är äldre än henne, bete dig för fan. Men du då? Ja, vad är det med mig? Du ställer dig, är det någon martyr här eller? Martyr? Att jag sitter i hennes rygg? Oj då. Står hennes rygg? Hon mannen, hon är 20, man, vad är du? Hon är 20, ja, om man är 20 bara ska man kunna uppföra sig, eller hur? Bete dig, mannen. Ska man inte kunna uppföra sig när man är 20 år? Bete dig, det är det. Hörde du vad hon sa i frukostbordet? Hon uppför sig, du frågade mig. Ja, jag frågade om du förlånade lite vatten. Men det är mitt vatten. Med dålig attityd. Mannen, bete dig. Jag beter mig. Jag jobbar bara. Jag står här och jobbar. Fortsätt. Gå och jobba då. Exakt. Gå och jobba. Nu är jag storbonde. Hallå. Hoho, killar, vad är det? Vad har hänt? Nej, du har dålig jävla attityd mot Daniela. Men vilken dålig attityd? Men jag har ingen pissig attityd mot Daniela. Då så. Och jag tar bort grejerna. Bara fuckat med Daniela. Killar, kan ni lyssna på mig nu? Nu tyvärr är jag storbonde. Okej. Jag fattar grejen här. Om Daniela känner att han är liksom på henne, då får hon komma och ta det med mig. Då är det bättre att hon kommer på mig. Du kan ju också flytta på det, eller hur? Du kan ju också flytta på det. Varför ska jag flytta på mig? Om jag går rakt in och du går in så här. Men jag går ju rakt fram. Jag går också. Nej, du behöver inte överdriva. Mannen, kom igen. Snälla. Snälla, JP. Varför gör du så här? Du överdriver. JP, vi gör så här. Syns i tinget. Du överdriver bara. Lille pojke, väx upp. Du är 30 bara. Mannen, du är arbetslös, mannen. Stick hem här. Okej, mannen. Jävla idiot, alltså. Han är dum i huvudet. Jag ser på allt.